Gustav Nilsson kommer ihåg smick till Brönby. Här kommer Mattias Svanberg igen för ett andra mål ikväll. Mattias Svanberg kan avsluta. Han skjuter mitt på den här gången. Jo Inge Berget fiskar upp returen och skjuter. Oj, vilken chans. Mattias Svanberg, han bara stack iväg från Falkenbergs backlinje. De hade inte en chans att hänga med. Ja, väldigt svagt försvarsspel får vi säga här ändå. Man tittar boll och det är helt fel. Jul Nilsson som kommer bort. Sen kommer han ut till vänster lite. Jag tror att han hellre hade gått mot sin högerfot. Bra räddning också ska vi säga av Lundin. Inte lika imponerande avslut den här gången av Svanberg. Nej. Hela gaveln ligger öppen där. Det är så när man kommer i hög fart och